Ja, Fredrik, du står här i en fin, vad är skog, en granskog. Ja, är det inte det? Det ser så ut. Ja, typ, inte det är gran? Ja, en typisk gran. Ja. Eller? Ja, panorerar upp då, får vi se. Ja. Här börjar det på att se lite konstigt ut. Ja. Gör det. Det är inte gran. Långa barr, inte gran. Nej, det är ju skithäftigt. Vi fick det här tipset av Jonas Jonsén på SLU. Ja. För det är ju ett gammalt bestånd av kontorta. Ja. Och som, det ligger i? Utanför Umeå. Mm. Det är rätt bra drag. Men det är ju skithäftigt att se att det faktiskt blir träd. Ja. Det är ju förvillande lite gran. Ja, mycket. Och hela beståndskänslan med vegetation och allting. Det är som en granskog, det är ingen tallskog. Nej. Vi ska ta reda på, vi ska få åldern. Ja. Lite beståndsdata. Det är ju flekebiksträd ju. Ja. Det är rätt häftigt. Det är det. Och då är den här lite kroken, men det är ganska många som är, jag zoomar lite bortåt här för att se. Det är ganska många som är raka och fina också. Ja. Är det? Väl, ska vi se det så är det väl, tittar man upp så är det lite tråkigare om man jämför med vanlig gran. Ja. För det är mer dubbeltopp och det är fler som har gått av och du har en hel del som är döda. Klassisk kontorta. Ja, men förutom det så är det ju ganska häftigt. Jag trodde aldrig att en kontorta kunde bli så här. Nej. Ja, den så, och framförallt så tittar man inte upp så är det en granskog vi går i. Ja. Ja, bra tips Jonas. Ja, det tackar vi för. Vi ser fram emot lite beståndsdata så lägger vi upp en tråd på Skogsforum.